Wow! Köra bil. vi kommer köra short Formula 2 season. Så vi kommer köra karriärläge. Där jag börjar i Formel 2. Kör 6 race. Och sen in i Formel 1. Formel 2 har ju bara 6 växlar. Snabbast. Andra sektor av alla. Nej, jag tappar honom. Kom igen, Gloten! Kom igen! Rampa på gasen sista nu. Gör en bra sista kurva. Vi tappar honom i sista sektorn. Vi kommer inte etta i kvalet, men var kommer vi? Var kommer vi? Sexa! That is amazing! All right. Vårt första race. Jag tror det är... Hur många varv är det på första? 11? Ja! Åh, helvete! Stack inte ni, jävlar. What? Here we go! Ah, vilken dålig start. Jag får ett väldigt brett yttre varv här nu. Tia ligger vi. Så vi tappar några positioner. I första kurvan. Krama honom lite i bakdäcket. Flytta på dig, King. Hoho! Vi ska tillbaka. Jag ska tillbaka min sjätte plats. Fuck, jag kan inte ligga bakom honom länge nog. Han har också DRS. Det här går inte. Måste växla upp med. Vad gör jag? Det är klart jag inte. Nej, det är King bra. Här är jag. Här är jag. Du ser mig, kompet. Du ser mig. Du ser mig. Jag ger dig plats på insidan. Det är lugnt. Det är lugnt. Det är lugnt. Är du och jag? Du och jag, kompis! Ja! Nej! Jo då! Det är lugnt, de såg inget. Domarna såg inget. Woho! Fintar in Latifi på mitten här. Jag var inte intresserad av det. Åh, vad gör du? Galning! What the hell var det där? Nikola! Nej! Fuck! Tappa en, två. Jag vet inte fan vad Latifi höll på med. Det här är katastrof! Ah, racet är över. För min del. 20 plats! Jag snurrade rätt duktigt där, så var inte en chans att komma i fatt. Så vi siktar på nästa race, så ska vi komma i fatt. Så nu, Austrian! Händer det grejer! Ska vi få poäng i alla fall? Topp 10. Jag tror jag ligger rätta just nu. Yes! Okay, good job mate. Really well done. That was a fantastic drive. Woo! Om jag kan hålla första platsen, första varvet, då borde det bara vara att rulla runt, alltså. Rulla hem det. That's me at the top. Gloten, gloten, sånt. Leverera. Here we go. Inte så jättebra start. Kommer tappa en eller två. Ska vi tappa en? That's okay, that's okay. The race of our lives. Vilken mannen, du får köra snabbare om du ska hålla dig framför mig, alltså. Jag är på hugget idag. Snabba sektor 3 tar det här varvet, kompis. Är du eller jag? Är du eller jag? Haha, jag tog det! Snabbast varv. Nu är jag nära dig, mina däck är heta. Jag har grepp. Oj, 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 vad vi rullar om här. Oj, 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 vad fort det går. Hej och hojken! Nu drar vi! Nu drar vi! Are you seeing this? It's a podium finish! Fantastic drive! Just fantastic! You deserve that race win! Gloten, gloten, sån högst upp på podiumet, vet ni. Jamen! Jag säger att det här kommer bli betydligt, betydligt svårare race. Jag kom sist! This is our engine supplier's home Grand Prix. Let's give them a race worth watching.
Yeah, about that, I'm in last place. Viktigt att säga att vi kommer före min teammate. Mazepin. Så är det dags för oss att börja köra bra nu. Here we go. Ja. Ah. Jag är på att krocka hela sällskapet framför mig. Nikita! Nikita! Öppna dina ögon! Ah! Okej. Okay. Jag har 8 sekunder att köra upp på 5 varv. Snabbast varv! Kom igen! Vi kan komma ifatt. Och ta 19:e platsen från min teammate. Mazepin! Svenska brukar säga att ryssen kommer. Men nu får ryssen säga. Svensken kommer. MCD, vad du ger med hårda däck för ett 7-varvsrace. Jag får prata med depån. Kom igen Nikita. Då får du köra fort. Jag klättrar. Närmare och närmare. Ah, tjena! Tjena Nikita! Kommer du ihåg mig, din teammate som du fuckade upp racet för? Ah? Han har DRS nu kompis! Du får åka fort! Vi har ju lila tider här bak kompis. Jajamän, nu är du skraj va? Vad gör du där ute? Oh, hej och sorry! Han blockade mig hela vägen av banan. Vem gör så? Hur kan han fucking köra så? Nikita! We are racing in Spa. Åh, vi är så nära. Det hade kostat mycket pengar för det här. Trea kom vi, okej. Hoppas på podium det här sista racet av chatten. I'm gonna give you a good race. Jättedålig utgång, jag ligger i första kurvan. Vi höll 4. Det var bra. Det var viktigt. Vi vill ha ett podium med här racet-chatten. Aitken, du kommer ihåg racet förut va? Du låg 1:a och jag låg 2:a. Och sen i slutet av racet så låg jag 1:a och du låg 2:a. Kommer du ihåg det? Ja då. Den här tredjeplatsen är inte din länge till. Jag är snabb. Släpper dig där. Kommer här. Ah, nej. Jag tänkte smita runt. Oj, oj, vilken fart vi har. Och DRS. Och jag var uppe på gräset där. Han också DRS. Det är nog efter Rav Rouge där som jag kan ta honom. Nu kommer jag för nära för att kunna utnyttja med DRS. Lägger oss på ett avstånd som är mer bekvämt. För här är jag snabbare än honom. Och vi kommer alldeles för nära så jag vill gärna ligga i prutten. Genom Aurouge. Så vi ska inte om här. Så bara fokusera på att få bra chicane. Komma ut med tempo. DRSen. Sedan är det bekvämt avstånd. Aurouge! Inom sekunden. Inte för nära. Kolla in det här nu chatten. I'm driving to perfection. Kommer vi här. Vi har DRS. Där kommer DRS. Han har också DRS. Men kolla mitt tempo. Kolla mitt tempo. Kolla mitt tempo. Kolla mitt tempo. Kom igen då! Fuck också! Inte bra nog.
Min plan gick i stöpet. Kom inte förbi honom. Det är bra. Har han det eller inte? Det har han va? Gasa! Yes! Woho! Clean! Nästa man till rakning. Ah! Jag måste köra ditt bästa varv i livet tillåt. För jag är i form. Åh, oh, han blir större och större på min skärm. Tillåt, mannen, kompis. Floten! Mein Gott, måste sein! Anonymous! Fan, han kör bra nu, Ilot. Mein Gott, måste sein! Det måste ske nu. Och det gör det inte. Dålig krök där. Okej, vi kommer tvåa. That's fine, that's fine, that's great! Och fastest lap of the race. Det är 2 poäng. Vilket jävla race! Good job, he did really well. Super driving. An anonymous gifter. Tack så mycket. Thank you for 5 gifted subs. Tack så mycket, Anonymous. Appreciate it, mate. Åh, oh, vilket race! Fastest lap, 20 poäng. Standings. Och jag ligger tvåa i Driver Champ alltså. Det var kul och det gick bra. I 2 race. Och 4. Hörrni, tack så jättemycket för alla gifts vi fick idag. Herregud, vi har sub. Vi har över 200 subs just nu. That is en sjukt bra milstolpe. Svettiga jag. Hoppas ni tycker det är kul med lite race också. Vi har ratten nu. Vi kommer göra lite roligt sådant. In the future.